Får börja med att säga grattis. Har du hunnit sjunka in nu, Sara Sjöström, OS-guld, världsrekord? Nej, det har jag absolut inte gjort. Det kommer ta några dagar innan det här, innan man har smält alltihop. Har ni kunnat sova någonting i natt? Vi somnade, men det var väldigt sent. Men det har fortfarande inte sjunkit in. Jag har fortfarande inte full pejl på vilken tid de fick. Ja, tittade bara på Sara. Hur nervöst var det innan, skulle ni säga? Pulsen gick upp väldigt mycket. Men det är som alltid när hon simmar, då känner man liksom in, precis i startögonblicket liksom, att pulsen går upp på en själv. Och man liksom står och anspänner sig, följer med henne ner i bassängen nästan. Mm. Just samma känsla som ett SM ibland faktiskt. Jag är lika nervös då. Att det som man är mest nervös är att hon ska misslyckas själv. Gör en tjuvstart, gör något riktigt konstigt så att hon blir diskad. Det är alltid det, och det fixar hon den första biten så tar hon guldet. Det är många som har pratat om det, att Saras största konkurrent är hon själv. Det finns liksom ingen annan som kan mäta sig med henne, och det har varit en väldigt press på henne inför det här loppet. Hur skulle ni säga att hon har hanterat den pressen? Nej, hon är ju fantastisk på att koppla bort sånt här. Alltså, simning är, när hon simmar så simmar hon, och när hon är privat så är hon privat. Och försöker undvika att läsa vad ni media skriver och vad ni analyserar. Hur säkra var ni på att hon skulle vinna innan loppet? Oddsen var ju ganska höga att hon skulle ta hem det här, för hon har ju haft en enorm utveckling den senaste tiden och liksom legat så långt före alla andra liksom en tidsmässigt. Men man visste aldrig, det kunde ju komma någon. Vågar man liksom ta ut det i förskott överhuvudtaget? Man ska, ja, nej. Nej, eller ja. Jag vet inte. Jag satt ju här igår och sa att hon tar guldet och tar världsrekordet. Och jag trodde det skulle faktiskt gå fortare än så. Så det är kanske lite... Man kanske bräcker på lite grann, men det är fortfarande ett fantastiskt världsrekord hon har satt. Men apropå att simma fortare då, vad tror ni, vad väntar nu för Sara? Hon är bara 22 år, hon har tagit hur många medaljer som helst, ett OS-guld. Blir det fler medaljer nu framöver? Ja, nu är det bara bonus. Bara bonus. Det kommer ju bli racet imorgon om hon går till final mot Ledecky. Det kommer ju bli någonting utöver det vanliga. Hur kändes det när ni såg Saras ansiktsuttryck när hon kom upp ur vattnet och förstod att hon hade vunnit och dessutom slagit världsrekordet? Jag såg henne, jag fick ögonkontakt med henne. Jag såg hennes ansiktsuttryck och vi grät tillsammans faktiskt. Och, ja, gud, det var en sån enorm känsla liksom. Jag kände verkligen med henne. Ja. Gud, det var så fint. Man såg att allting bara släppte. Hon hade kommit till det mål hon liksom hade så länge väntat på. Vad är det första ni ska säga till henne när ni träffas? Har ni tänkt ut det redan? Det blir en stor bamsekram. Och sen vad vi säger, det får vi se. Jag måste fråga om det här vadet som har gjorts. Kan du inte berätta lite om det? Vad är det ni har slagit vad om? Ja, jag ska göra en svensk klassiker, uppenbarligen. Hur känns det? Ja, men jag får lite schyssta grejer så att jag kan göra det jag ska. En cykel och lite schyssta skidor så ska vi kunna genomföra det. Inga problem. Men du kommer lägga hårt träning nu alltså? Ja, får vi börja nu eftersom hon har beställt en PT till mig.